Rullar vi? Hej, det är Katla som viskar i röret. Jag ska sjunga Papa Don't Preach med Madonna. En fruktansvärd låt som jag känner igen mig själv i och med att jag bråkat om precis samma saker med min pappa. Varför väljer jag göra den här på franska? Varför? Jo, för att franskan talar direkt till ens hjärta och gör därmed sången mer rättvis. Vi ska säga, den blir mer Katla då. La Quentin, toi, crois-y, toi, crois. L'aide du droit, vu, tu vas s'y traîner. Les vues en vaincre, le droit, scroin. Förlåt, Sophie, c'est inte rien, mais c'est toi. Mais que toi, les vues, toi, fou, fou, strain. Alltså, il distresse, distrait, lui, tu vas s'y traîner. Mais les vitres qu'on visait, quoi, qui ne vivait, serait, ma sphère, un instant. Crains les vitres, oui, à ce que oui, les revues, tout, toi, car le ventre, embédéré, les toi, sous barre, terre et du vôtre, nive le vôtre, ma stérile, pauvre, papa, papa, t'as revu quoi, c'est truit, papa, papa. A vu son reçu, ce slip. Barba papa, c'est qui? Grand! A neve le vôtre. Alltså, neve le vôtre. Jag höjer händerna och pekar. Alltså, stint. Jag kan inte hitta ett franskt ord för att man stirrar ut varandra. Så då har jag blivit tvungen att uppfinna ett eget. Levende vôtre. Bara stirra på varandra. Hur som helst. Som far måste man vara en god lyssnare. Annars kommer man ingenstans med sina barn. Barba pappa, gör trouble deep. Barba pappa, här har valt att sjunga på enka. Been losing sleep. Barba pappa, var är vi? Vad sa du? Jag är klar här. Jag har inte hunnit översätta det mer. Så, okej. Jag små pratar bara här så tar jag sist. Jag fattar, bra. Nej, men jag fattar. Jag är jättenöjd med det här. Barba pappa, ska vi ta en fika? Mamma, snygg kille.